Gillar inte att läsa, men jag måste läsa den här. Anna, Emil och Viktor ska dela på en summa pengar så att Anna får 300 kronor mer än Emil. Och Viktor får hälften så mycket som Emil. Så vi vet inte hur mycket Emil, så skriver jag här. Emil är lika med. Det går bra också att skriva E. Jag skriver E. Så att ni ser att det går också. Emil. Och sen, Anna. Anna är ju 300 kronor mer än Emil. Så har vi Emil plus 300 kronor. Okej, och sen har vi Viktor sist nu då. Hälften så mycket som Emil, så får vi E genom 2 eller 0,5 E. Det går bra så. På så sätt får Anna lika mycket som Emil och Viktor tillsammans. Så Anna får lika mycket som Emil och Viktor tillsammans. Så om vi förenklar den, E är lika med, är E plus 300 är lika med 1,5 E. Så hur mycket pengar får Anna? Vi ska leta efter Annas pengar. Så får vi minus E där. Så har vi 300 är lika med 0,5 E. Dividerar vi med 0,5, dividerar vi med 0,5, så får vi E är lika med. Om vi multiplicerar det med 2, multiplicerar med 2, så får jag 1 där i nämnaren. Så får jag 600 kronor. Emil då. Så Emil har 600 kronor. 600. Och naturligtvis Anna ska få 900 kronor.